Opief nummer 3. Just det. Eller 2. Opief nummer 2. I andra. Just det. Okej. Hur många procent är 7 gram av 50 gram? Så har vi A. Hur många procent så andelen är lika med delen av det hela. Enligt den här triangeln så delen är 7. Och hela är 50. Om vi förlänger den med 2 så får vi 14 av 100. Så får vi 14%. B. Har vi 60, så andelen. 60 av 200. Om vi dividerar båda täljaren och nämnaren med 2 så får vi 30 av 100. Så får vi 30%.